måste ge opinion här. Ja, alltså så här kan jag säga att man ska fram till hoppet bara. Reverse! Shot! Men upp på lite. Efterspann, nu visar vi allting en gång till. Ja. Snabb repris. Verkligen. Jaha, filmade du? Ja, jag Elin, får vi springa in och köra en bakåt åt oss? Kan inte över. Fan vad ful den är, kom igen. Alla ni är mina KK! Nej men hallå, usch. Hur känns det nu då? Det känns jävligt bra. Var det det du hade att säga? Vänta, jag måste lägga lite fokus på dig så. Igen, säg om. Hur känns det? Det känns bra. Ja? Precis. Det var det vi ville ha sagt. Tack så mycket. Va? Hur det känns nu när du har gjort ditt första uppträdande igen? Superbra. Jag känner löparstrumpor, nya löparbyxor, gör ny sån här armgrej. Elin, hur känns det nu? Hur gick Hur det? känns det? Det gick jättebra. Jag tyckte det var jätteroligt. Det kommer aldrig på Emily. Jag vet inte, jag tycker det här är jättejobbigt. Jag tycker det heter iskapskedjor. Google går ju på de som har mest träffar. Han är högst upp i dem. Ja, och vi kommer jättehögt upp. Jag tror vi kommer som fjärde eller femte eller något. Kan vi få ett uttalande av ordförande? Lycka till, snygga skor. Dum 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 dum